Ja, då var vi live. Dubbelmackan som vanligt. Sådär. Tjena på er. Hallå, är det bra eller? Hej Facebook-user, du får gå in på YouTube istället så jag vet vem det är som skriver. Viktor, god kväll på dig och god kväll på er allihopa. Och hallå Bodil, det är bra tack. Hur är det med er? Ni får jättegärna bekräfta så att jag hörs och syns så vackert den här underbara torsdagkväll 17:30. Och vad kan vi göra? Jo, men vi kan flasha skärmen kanske. Se hur det ser ut. Oj, vi ser att vi har 2 kommentarer nu. Snyggt. Härligt. Ja, lite buggigt det där betaprogrammet, men det funkar. Gött, vad roligt. Sebastian skriver, köpte Nibe idag, tjänar någon krona eller förlorar många tusenlappar. Ja, börsen är ner 1% nu när vi har stängt. Och dagen skriver Samuel, hallå på dig. Stay humble, tjena Mackan, hallå på dig humble. Tjena, tjena, skriver Facebook-user. Nu tar vi en Snickers och drar igång kvällens live, skriver Kent. Kent Agent, jajamän, jag är preppad där. Jag har kvar ett gäng. 2 stycken har vi kvar. Ja, så det får bli att springa till Ica sen. Hörs bra, skriver Karlsson. Ja, men det är härligt att höra. Roligt, du hörs. Tack så mycket. Morsning korsning, skriver Marcus. Tjena på dig, kingen. Härligt. Vilken är din det hörs, skriver Christian. Vilken är din favoritparfym? Min favoritparfym just nu är svett. Nej, men annars så brukar jag köra Hugo Boss. Ja, härligt. Elliot Tegnér, har du samarbete med Börsdata? Jajamän, det har jag. Jag har samarbete med Börsdata. Så det kan jag ju börja med att presentera. Så Börsdata är en fin huvudsponsor till mig. Den enda sponsorn som jag har tagit in. Så det är roligt att ha dem med. Ett fantastiskt program som jag tycker att alla borde använda. Här ser man Pro Plus-featuren till exempel om man vill kunna se Hexatronics blankning senaste tiden. Som vi kanske kommer hoppa in på lite mer senare då. Men Börsdata är ett fantastiskt verktyg för att kunna analysera aktier. Så då får man en jättebra överblick över hur det går för bolagen och liknande. Så kolla in Börsdata och vi hade ju en kod i förra livestreamen. Jag vet inte om den fortfarande funkar, men ni kan testa den, spara cash. Vi får kolla med George sen ifall det är så att den funkar eller inte, helt enkelt. Alrighty, tjena tjena, ja gött, det börjar hoppa in lite folk här redan, 111 pers inne redan. Hej från Danmark, skriver Mikael, tjena, hallå, allt fint? Fan, jag är helt lost i huvudet just nu. Ja, herregud. Erik frågar, var det bättre i Albanien eller Grekland? Jag är från Albanien. Jag skulle säga att pengamässigt så var det mycket bättre i Albanien än vad det var i Grekland. Mycket billigare, mycket trevligt folk, men jag gillar båda två lika mycket. Men nu ska jag faktiskt en sväng till Grekland igen. Men Albanien hade jag jättegärna åkt tillbaka till en gång till. Det hade varit underbart faktiskt.
Ja, men det vi kommer göra idag, tänker jag, att vi kommer svara på frågor. Och vi kommer att gå in på lite olika bolag kanske. Jag vill också öppna för fler frågor om brett om privatekonomi i helhet. Ställ gärna frågor om pension. Jag vet att en del har skrivit till mig på kommentarsfältet på YouTube nu om pension. Det är pensionsval snart. Sista dagarna då för att skicka in tjänstepensionsblanketterna har jag för mig. Men också för liksom företagande, starta företag. Jag driver ju företag. Det här är mitt bolag liksom. Så att ja, öppnar upp för alla möjliga frågor om privatekonomi, sparande, pengar, jobb, företag och så vidare. Så. Sen kommer vi köra en giveaway. I slutet på streamen så kommer vi dela ut lite fler såna här böcker. Jag har ju också en giveaway på Instagram. Så jag kan ju varmt rekommendera att man går in och följer mig på Instagram om man vill ha dubbelchans för att kunna vinna då. Så går man in på min profil Sparcash här. Och så kan man gå in på det här inlägget då. Så kan man ha dubbelchans idag för att vinna en bok. Så är det med det. Nu ska vi se, jag ser att det bara rasslar in massa frågor här i chatten. Screenar du mycket via börsdata? Så mycket som jag hinner. Börsdata är guld, skriver Jesper. Vad kul att höra. Det tycker jag också, så det är underbart. Jag ser att det kommer in en hel del frågor om lite olika aktier här. Jag ska se ifall jag hinner att ta allihopa. Elliot frågar, varför har du enbart en huvudsponsor? Ja, därför att jag är inte så kåt på pengar att jag tar in vem som helst som sponsor, utan det är ganska ofta jag får mejl ifrån olika företag som vill inte sponsra men typ köpa sponsrade videos och så vidare. Och ja, i min historia nu av mer än 100 eller 150 videos eller vad det är jag har, så har jag gjort 2 sponsrade videos tror jag. Så ja, det är 99% säger jag nej till, men börsdata är en solklar kandidat för att ha som sponsor tycker jag. Mot 50k innan nyår, skriver Andreas Rosén. Helt rätt. Jag har tappat bort mitt ljudeffektsgrej här, men här, jag hittar den igen. Du får en sån här. Rapp, papp, papp, papp. Helt rätt. Hade vi nått 50 000 innan nyår, då blir det en riktig pangvideo alltså. Jäklar. Okej, men vi kan väl börja med lite så här enklare då, frågor som kommer in såna här snabba. I vilken ålder bör man börja spara till pension, antar jag att det ska stå. Du börjar ju spara automatiskt från att du tjänar mer än 22 000 kronor eller 20 000 kronor per år tror jag det. Och sen så när du är 25 år gammal, om du har ett kollektivavtal, så tjänar du automatiskt in pension till tjänstepensionen då. Oftast via kollektivavtalet brukar det vara från 25. Men vilken ålder generellt? Personligen skulle jag väl säga kanske, ja men efter 20 om det är så att du har en lön. Då kan man börja spara till pensionen. Jag tror att det kommer bli sämre och sämre för varje år. Jag som är 90-talist, det är väl en prognos på att vi kommer gå i pension när vi är efter 70. Och jag vill helst gärna kunna gå i pension lite innan det. Så jag skulle väl rekommendera att man börjar och pensionsspara när man har lite mer pengar över då. Och klarar av det. Så. Men sen behöver man inte ha ett specifikt pensionssparande, liksom sätta upp ett privat pensionssparande via banken eller så, utan gör det liksom själv som det jag gör på Avanza då. Så till exempel min företagsportfölj som jag brukar visa upp så transparent här på YouTube, det är ju min tjänstepension, fast den inte är liksom markerad som en tjänstepension. Guggsilla, vilket shad name alltså, riktigt kung. Frågar, vad är den bästa fonden just nu för ett sparande på cirka 5 år? Jättebra fråga, och det är ju aldrig lätt för mig att svara vilken är den bästa fonden. Men jag har ju några olika personliga preferenser och vi ska väl se ifall vi kan hitta bästa fonderna 2023 på Spara Cash. Här har vi en. Och de som jag tycker är riktigt bra liksom för långsiktigt sparande, det är ju liksom aktiefonder då. Och jag brukar rekommendera att man kör typ en Sverigefond, kanske en globalfond, kanske en investmentbolagsfond. Så jag gillar ju till exempel Spiltan aktiefond investmentbolag. Den tycker jag är jättebra. Då får du en bred spridning bland Sveriges största bolag i investmentbolag främst då. Men även så äger ju de andra bolag, eftersom det är investmentbolag, till bara 0,2 i avgift.
Avanza Zero tycker jag också är fin. Nordnet indexfond också fin. Plus alla bolag också en jättefin Sverigefond. Sen har vi globalfonderna då. Global indexnära. Avanza Global, jättetrevlig. Och jag har valt istället den här fonden då, USA indexnära. Är det så många får sådana här tips, jag ger konkreta tips i mina videos, välj den fonden eller den fonden eller den fonden, så är det fortfarande så att man kanske inte vet vad man ska göra. Ja, men då väljer man i sådana fall Lysa. Jag lägger en länk till den här guiden i chatten. Och det finns också länkar till Lysa till exempel i beskrivningen. Så där tycker jag är sjukt bra. Jag brukar ju visa upp min Lysa-portfölj också i mina livestreams. Så att det tycker jag är nice. Lysa är ganska skönt. Det är typ som att ha en global fond, lite mer mixat mot Sverige också. Så är det så att man har paralysis analysis, så välj Lysa. Yes, okej, för de som kommit in nyligen, jag ser att det växer visningsantalet 140 pers, så kör vi en giveaway i slutet på streamen av 2 stycken sådana här böcker, eller 3 kanske vi kör. Men är det så att man vill ha dubbelchans att vinna, så kan man hoppa in på min Instagram och vara med i giveawayn här också då. Så enda kravet är att man ska gilla och tagga en kompis, så kan du och din kompis vinna. Ska vi se. Funkar fint hittills. Finns vissa grejer du måste fixa om du vill fortsätta med Twitch sen. Skriv på Insta. Tack så mycket Sebbe. Jag testar ju att streama på Twitch nu. Så är det någon som vill hoppa in och kolla på Twitch istället, för det var lite klagomål om att det var mycket reklam här på YouTube, så kan man hoppa in på twitch.com/sparacash tror jag. Jag vet inte ifall jag kan tjäna pengar där ens heller, men reklamen är ju ganska viktig för mig. Men är det så att det är för mycket reklam, så kan man ju testa att hoppa in där. Så det är up to you. Herregud, vad häxa dök idag, skriver Jesper. Ja, jag håller med. Jag har ju en liten skvätt kvar av den. De som är medlemmar på kanalen vet ju om att jag sålde ganska mycket Hexatronic på drygt 69 kronor tror jag det var. Här någonstans. Och jäklar vad det rasade vidare idag, säger jag. Minus 12%. Men jag har faktiskt inte hittat några nyheter på varför de går ner. Så om det är någon som vet varför Hexatronic rasar. Jag läste någonting om BAS från SBB eller någonting. Något sånt då. Men jag vet inte om det stämmer. Mårten Jansson, här har vi en ärad medlem. Tack så mycket för det, Mårten. God kväll på dig, Mårten. Och god kväll streamen. Vad har vi mer för grejer då? Joar frågar, vad tycker du om emerging markets? Jag har hört väldigt många åsikter. Väldigt många olika åsikter. Ja, men det stämmer. Jag vet att Avanza har en egen fond. Jag vet inte om det är just den fonden du syftar på, men för den som inte vet så är ju emerging markets då tillväxtaktier. Och om man scrollar ner lite här så ser man att det är ganska spridda skurar. Kina, Taiwan, Indien, Sydkorea och så vidare. Jag har aldrig riktigt liksom fått någon, alltså i början när jag började spara, då köpte jag lite så här Indien, jag köpte lite Pakistan via typ några så här tundrafonder då. Men ärligt talat så har jag aldrig liksom fattat riktigt tycke för det. Jag tycker det är lite för osäkert då. Visst, i år så har det gått helt okej ändå. Men då är det ju också väldigt mycket sådana halvledarbolag som jag kan tänka mig drar upp det. Men nej, jag är inget stort fan utav emerging markets, om jag ska vara helt ärlig. Utan jag tycker att det räcker med Sverige och global då. Men det kan vara intressant att ha en liten krydda utav portföljen i tillväxt. Kanske max 5-10% eller något sånt då. Milk Olof, vad ska jag tänka på när jag har rörlig ränta på mitt bolån? Jättebra fråga. Eftersom jag själv inte har bolån så är jag ju ingen expert på att liksom svara på det. Men det du ska tänka på det är ju att du har de här olika räntehöjningarna i din prognos. Eftersom idag fick vi ju en höjning som ni kanske har sett i titeln då. Riksbanken ränta. Styrräntan höjdes ju idag då med 0,25 procentenheter till 4%. Så har du då rörligt bolån så kommer du ju förvänta dig, eller du ska ju förvänta dig att få en höjning till på ditt bolån. Och då kan det ju vara bra att fundera på, exempelvis räkna med, kommer du ha råd ifall den höjs till 4,25%, 4,5%, 5% och så vidare. Så att du gör liksom en liten dödskalkyl eller vad man säger för att liksom hålla koll då. Så det är en jättebra fråga. Jättebra fråga. Du får en liten triangel av mig. Kung Ogge, bra namn. Började nyss med fonder för 2 månader sedan. Ligger inne med 20 000 i 4 olika. Är det värt att sälja allt och börja senare? Ja, bra fråga. Du kommer ju in på titeln här nu av den här streamen en kvart senare.
Jag tycker inte att man ska sälja. Lex, min logotyp va. Spara cash, ge fan i säljknappen. Så här är det ju. Det finns ju vissa aktier. Bara för att jag sålde lite Hexatronic här nu betyder inte det att man ska sälja allt. Utan jag tycker ju att det är snarare viktigt att man funderar när det blir sådana här skakningar på börsen. Man funderar över liksom, vad sover jag gott om natten med i portföljen. Fonder till exempel är ett jättebra exempel på någonting som jag inte tycker man ska sälja nu. Utan kanske istället snarare köpa lite mer utav dem. Sen gjorde jag också en video där det var en som frågade tidigare om Avanza Global. För Global har ju gått jättebra senaste tiden. Så den här videon, om man kollar på den, då var det vissa som misstolkade mig i den. Där de trodde att jag menade att Avanza Global är en dålig fond. Men nej, det är det ju inte. Det är en jättebra fond. Men Avanza Global har gått extremt bra i år. Så frågan jag fick då var om man skulle gå all in med 100 000 i Avanza Global nu för att det är en säker fond. Och inga fonder är säkra. Utan det jag menar är att det är dumt att gå all in i någonting. Istället snitta in det och köp lite grann. Så att om det är så att du har en större summa, portionera upp den och liksom sprida ut inköpen. Eftersom att det går så skakigt på börsen hela tiden. Det är inte bara nu utan det är så liksom över tid. Om vi tittar på en 3-årssikt här så ser vi, ja, vi har liksom en ordentlig uppgång och sen så får vi ett ordentligt fall ner. Men sen rätt som det är så vänder det upp ganska fort igen. Och därför då, ifall du helt plötsligt väljer en dag bara att köpa liksom all in, då kan du riskera att göra det på en topp kanske. Så det är ju som nu när det är lite så här skakigt och sådär som det kanske är nyttigt att fundera på. Men jag kanske ska slänga in lite till. Men att man inte gör det för tungt heller utan man sätter in slattar hela tiden. Stabilt då. Hello, skriver Cat. Hello på dig, trevligt att se dig. Strength in stock fråga. Hur mycket av din privata lön i procent lägger du på sparande varje månad? Själv lägger jag ungefär en tredjedel. Jättebra fråga. Jag har ett stående månadssparande på 2000 kronor per månad. Sen så brukar jag göra så att jag väntar fram till lön och sen så får jag se när jag får in min lön hur mycket jag har över på mitt buffertkonto och sen smackar jag in det på börsen då. Så ibland kan det vara hälften av lönen, ibland kan det vara mer än hälften av lönen. Ibland kanske det bara är 10% av lönen, så det är väldigt olika det där. Men överlag så har jag varit väldigt sparsam genom hela mitt liv då. Sparat väldigt mycket av lönen. Och det är ju både på gott och ont liksom. Erik frågar, är det dags att köpa fastighetsaktier? Det behövs mer fastigheter i Sverige, det är massa folk som inte har något boende. Jättebra fråga. Det finns ju olika fastighetsaktier. Castellum som jag äger väldigt mycket utav. Bland annat i min privata, eller i min företagsportfölj men också i min privata. Det är ju mestadels kontor då. Så det får man ju tänka på. Sen så har du ju andra bolag som till exempel, vad har vi, Balder. Det är ju lite mer privat har jag för mig. Storstäder och tillväxtområden. Och ja, så att om det är så att du tänker, ja men privata bostäder behövs det mer av, ja. Men de har heller inte samma makt till att kunna höja räntorna som till exempel de mot kontor har. För till exempel när Balder måste gå in och förhandla då om hyrorna, då är det ju till exempel Hyresgästföreningen och så vidare som har sina åsikter och tankar och det finns lite regler bakom det där. Så kontoren till exempel tror jag har större möjlighet till att höja sina intäkter nu när räntorna går upp snarare jämfört med till exempel privata bostäder då. Men ja, jag har ju länge sagt att jag tycker att det är intressant att dutta in sig lite i fastighetsaktier. Vilket jag har gjort och fastighetsfonder tycker jag ju är ett bättre alternativ till den som är lite mer, ja men tror på fastigheter brett då. Och då är det ju den här fonden som jag tycker är nice. Plus fastigheter, då får du en liksom bred spridning till 0,2% i avgift då. Jolle the Bing Bong, här har vi han, gör tjena Mackan. Alltså det här är nog YouTubes bästa namn alltså. Hur måste det här då? Jo men jag mår prima, trots att det är börs total haveri så idag. Men nej men det går bra. Jag överlever, jag hoppas att det är bra med dig också. Och er andra såklart. Time in the market. Beats timing the market. Här har vi han ju. Joar levererar. Quote man, exakt. Vad det betyder för den som inte förstår. Jag pratade faktiskt med min mamma häromdagen. Jag vet inte om hon kollar ikväll. Men hon sa att hon hänger inte med i senaste livestream som vi har.
Och hon är inte lika insatt i börsen som jag är. Men hon tyckte att vi kanske skulle tona ner det lite grann. Bli lite mer nybörjarmässig. Okej. Så vad menas då med time in the market? Beats timing the market. Jo, men det betyder alltså att det är lättare att vara på börsen under en längre tid. Alltså det är större sannolikhet att tjäna pengar om man är långsiktig snarare än om man försöker pricka toppar och bottnar. Det är omöjligt att liksom veta. Och sen har vi de här domedagsprofeterna som kommer in och säger att nu ska du sälja allting för det kommer gå ner. Ja, absolut. De kanske har rätt. De kanske har rätt att det ska liksom rasa ner. Men då är ju nästa problem. När ska du gå in igen? När vet du att vi har varit i en botten eller att du träffar botten? Det är omöjligt att veta det. Och därför tycker jag istället att när det är lite osäkrare tider, men gå kanske inte så aggressivt in på börsen. Utan att du sparar lite grann hela tiden. Och sen bunkra upp, som nu har vi liksom 3,7% på sparkonton. Jag menar, jag har länkar i beskrivningen också till olika sparkonton. Och jag publicerade ju en lista, sparränta, ska vi se här. Bästa sparräntan idag på sparcash.se. Jag kan lägga en länk till den i chatten med. Så det finns ju sparkonton idag som ger upp till 4,2% sparränta. Det är ju helt galet. Varför ska du då liksom ta osäkra pengar och slänga dem i aktier eller fonder? Släng dem istället på ett sparkonto. Nyss, för något år sedan, så hade vi 0 på våra sparkonton. Liksom. Så, jäklar, jag är hype här idag. Jag rantar iväg snabbt. Ja, det är bra. Ni får säga till mig ifall jag rantar iväg för fort. Vi har redan 100 kommentarer här inne, så får väl slänga upp min lilla grafik. Nej, jag har tappat min streamingdäck. Jag måste koppla in den så jag får en fin knapp här. Nu ska vi se. Där har vi den. Är det så att man har en fråga som man absolut akut måste liksom få svar på. Nu ska vi se, här får vi upp den, va? Där! Så kan man liksom... Då kan man lägga en sån superchat under chattgrejen på YouTube, så finns det ett dollartecken. Lägger man en 20-lapp och då dyker frågan upp direkt här ovanför mitt huvud då. Tyvärr så är det så att jag hinner liksom inte fokusera på skärmen och alla frågor och vad jag ska säga samtidigt. Så är det så får man göra det då. Jag försöker att beta av de frågorna som jag hinner. Vad tycker du om företaget Boliden samt Tele2? Själv har jag satsat ganska rejält på Tele2 då jag anser att priset är attraktivt. Ja, Tele2 har jag fått frågor om lite tidigare, och då går jag in på Börsdata som återigen då är en sponsor, så ni vet det. Men det är ett fantastiskt program för att få liksom en bra överblick över hur det går för företaget och hur pass värderat det är. Och då kan man ju, jag brukar ju utgå ifrån P/E-talet. P/E-talet är ju då en värdering på hur dyrt eller billigt det är företaget. Så PE 15,9 visar den nu på Börsdata på rullande 12 månaders. Det betyder att om man köper aktien nu så köper du Tele2 B. Jag vet inte om A-aktien är billigast, vi kan ju kolla det. Tele2. B-aktien är billigast, så det är B-aktien man ska köpa. Så den handlas alltså till 16 gånger årsvinsten just nu. Och den har ju gått ner lite från P20 tidigare. Men historiskt har den handlats på kanske 11, 23 där. Så det är lite svårt att veta. Men jag skulle väl säga att jag tycker inte om riktigt de här, vad heter det? Telekombolagen heter det ju. För att det är en extremt konkurrensutsatt nisch. Och jag vet att ganska många köper Tele2 bara på grund av att de har en hög direktavkastning. Att de har en hög direktavkastning innebär alltså att de delar ut väldigt mycket pengar. Och det är väldigt många utdelningsjägare som tycker att det är nice. Och ja, fine, sure. Här vet jag inte varför det blev ett fräs uppåt. Men ja, de säkrar några 5G-frekvenser. Okej, kul. Det har varit ganska tuff resa för Tele2 historiskt sett. Man kan ju också då klicka i den här knappen och få se hur det ser ut när man har återinvesterat utdelningen. Och då är det ju en liten bättre tröst om man kollar på den blåa linjen då. Men svenska börsen i sin helhet har ju slagit Tele2 då. Jag själv är inte så intresserad av det. Boliden har jag tyvärr sämre koll på. Jag för mig att vi har pratat en hel del om det i våra gruppcoaching-sessioner. Som medlem så får man ju ta del av vår gruppcoaching. Men jag är på tok för dåligt insatt i då ädelmetaller som
Boliden håller på med och därför så är det ingenting för mig då. Men de har ju också, det var ju någon brand och haft det lite tufft sådär då. Men de kommer säkert igen någon gång. Stort fint bolag med. Okej. Koenigsegg frågar, om du fick köpa en fond idag, vilken skulle det vara? Jag tror att jag hade fortsatt på Spiltan investmentbolag som jag har i min privata portfölj. Den tycker jag är underbar att ha. Den räcker gott. Tjena Mr. Smooth Drone Operator. Hallå Mille, kung är du. Erik Jansson, jag börjar närma mig 50 000 gränsen efter cirka 1 års sparande på Avanza. Till exempel har jag 3 fonder och en av dem har en avgift på 1,33%. Borde jag sälja dem och hitta en med mindre avgift? Och ett litet hjärta där. Ja, gulligt. Tack så mycket. Ja, alltså tänk på att avgiften är ju inte... Även om jag förespråkar att man ska ha lite mer indexfonder, att försöka komma ner lite i avgifter i sin portfölj, så är inte avgiften det absolut viktigaste när du sparar i fonder då. Utan det är avkastningen som är det absolut viktigaste. Men nu när vi har en lite skakig börs där, då är det viktigt att man ser till att de fonderna som har en hög avgift faktiskt slår index. Det som de menar på att de ska göra då. Så kolla först och främst på din fond som du har och sen så jämför den med andra fonder som har liknande avgift eller lägre avgift och se vilken är det som har gått bäst egentligen. Men det äter ju upp väldigt mycket utav dina pengar på lång sikt då, såklart. Aktiva fonder brukar jag förespråka på längre sikt. Inte liksom, eller aktiva fonder menar jag på kortare sikt. Indexfonder på längre sikt. Så ja, det är svårt att säga vad du ska göra. Finns det några säkra utdelningsaktier, typ Coca-Cola eller Pepsi? Bra fråga. Det finns det absolut. Jag trodde ju att Castellum var en säker utdelningsaktie, men det var det inte. Och det var nog en del som trodde att SBB skulle vara det med. Men jag skulle väl säga att de säkra utdelningsaktierna, det är ju snarare de bolagen som inte drabbas så mycket av liksom att räntorna går upp och sånt. Och då har vi ju Investor som ett exempel. Det här är ju en säker utdelningsaktie. Tänk på att inga aktier är ju säkra, utan alla aktier har en väldigt hög risk då. Men i säkerhet i form av att utdelningen kommer fortsätta att rulla på då har vi absolut det. Jag ser att de drog in sin utdelning under covid, som vi ser här. Men annars generellt sett så är det en ganska trygg utdelning. Vad har vi mer då för olika bolag? Ja, men du kan ju köpa ETFer. De är ju lite mer stabila. Vi har ju exakt högutdelande som är en hyfsat trygg eller säker utdelare eller vad man säger då. Sen har vi, vad har vi mer? Ja, vad har vi mer? Realty Income Corp. Det är ju en rate har jag för mig. Realty Income Rate heter den bara nu. Ja, den har inte varit så säker senaste tiden då. Men de har ju delat ut en hel del pengar. Men det är väl också fastigheter tror jag. Så att här är det ju kanske inte jättesäkert. Det ser ut som att de har höjt sin utdelning i alla fall. Och den handlas ju i dollar med oss så att då får man ju den. Ja. Så. Tycker du att det är klokare i dessa något oroliga tider i världen att satsa mer på fonder än aktier? Jag tycker att absolut för den som känner att det är jobbigt som i dagsläget att ha mer fonder än vad man har aktier i sin portfölj. Så min återkommande feedback till de som frågar det är ju att ha 80% fonder, 20% aktier i sin portfölj. Du sover godast om natten med en sån portföljdiversifiering då. Eller alltså en sån struktur helt enkelt. Om du följer den regeln så kommer du sova bättre om natten. Att ha aktier som en krydda istället om det är så att du inte är expert liksom. Använder du PEG vanligtvis? Nej, det gör jag inte. Jag brukar kolla på det ibland när jag kollar på tillväxtbolag då, lite grann. Men det är ingenting som jag liksom är jättefokuserad vid. Som jag brukar säga, det är aldrig en krona i vinst förrän man sålt. Helt rätt. Det har du rätt i. Du får en liten triangel. Legenden is back, Pontus. Tjena på dig, företagskingen. Härligt. Roligt att se dig. Blir det giveaway idag? Kanske en Snickers? Jajamän, det blir det som jag teasade lite om i början. Jag har 2 Snickers kvar. Vi får se. Om jag är hungrig så kanske jag trycker i med båda. Men
Det kan vara så. Förra livestreamen så var det en lycklig jäkel som fick sig en Snickers ihop med sin bok. Jag lottar ut några sådana här böcker i slutet också. Så är det så att man vill ha en bok så är det bara att hänga kvar till slutet. Exempel. Om den årliga avgiften för en fond är 2,2% kan den upplevas som dyr. Men samtidigt kanske avkastningen är 5% per år eller mer. Högre kapital, större avgifter äter upp ditt kapital. Absolut. Helt rätt, så är det ju. Vad är det som har hänt, frågar Umad. Ja, det som har hänt det är ju att styrräntan höjdes. Riksbanken gick ut idag och höjde den till 4%. Och anledningen till att det rasar så fort idag då, det är ju på grund av räntehöjningen då. Så det var ju 9,30 tror jag som den kom och då gick det ju, inte ner jättemycket men vissa fastighetsaktier har ju gått ner en ganska mycket då. Och jag har fortfarande inte fixat en fastighetslista här, det är suger. Så det måste jag fixa. Men om man kollar på fastigheter här så ser vi att det var ganska ordentliga nedgångar. Vi ser Castellum, Balder, Huvudstaden, Fabege. Så det har varit en liten bredare nedgång där då. Men värst var det väl i Hexatronic. Hur ska man tänka när man vill återinvestera pengarna man får ifrån utdelning? Jättebra fråga. Det jag brukar ha som regel det är att försöka återinvestera den direkt. Men ibland om jag känner så här, nu är vi inne i lite segare klimat här. Då kan det vara så att jag tar utdelningen och liksom låter dem ligga lite. I år har jag inte varit ja just det, här bytte jag ju från Investor B till A så därför ser ni inte så mycket pluttar här i grafen då. Men ibland kan det vara så att jag liksom tar det lite chill. Här i början, det var när jag satte igång den här portföljen. Då var jag ganska aggressiv med att liksom duttköpa hela tiden. Lite grann. Och här var det inför en YouTube-video så där sålde jag ingenting egentligen. Men då kan jag avvakta lite med utdelningen och liksom vänta. Och sen så liksom känna att men nu kanske det har gått ner lite, då köper jag. Men i regel så brukar det bara vara bäst att återinvestera den direkt då. Kul att vara med här och se dig in action. Tankar om Evolution, den har dippat en del nu. Ja, jättebra fråga och kul att se dig Per. Stjärna är du, du får en tuta. Ja men Evolution. Evolution har jag ju ganska mycket pengar i min privata portfölj. Och i år så har det ju gått jättebra i Evolution ett tag. Och sen nu senaste tiden så har det ju gått ner ganska mycket då. Men vi kan ju gå in och kika på börsdata hur det ser ut. Och Evolution är ju ett ganska stadigt bolag. Men de har ju vuxit så pass snabbt nu. Att det som frågan är i Evolution det är ju liksom hur pass länge kan man fortsätta ha en sån explosiv tillväxt. Och det är väl så att tillväxten, desto större ett företag blir, desto långsammare kan man liksom växa. Man kan inte fortsätta att växa 50% eller 100% på ett år. Bara till en viss tid då. Så som vi ser här så har de ju extremt fina staplar upp. En extrem tillväxt då. Men som vi kan se i tillväxttakten så har den ju gått ner lite grann då. Så om man zoomar in här uppe så kan vi se den gröna linjen här. Eller gröna stapeln. Att det taktar ner lite grann. Och det kan väl vara det som gör att de då har tappat sin värdering lite grann. Men generellt så ligger jag kvar där. Det börjar ju nästan att bli en fin utdelningsaktie i Evolution. De delar ju ut väldigt mycket av sin vinst. Och fortsätter de att växa sin vinst så kommer de ju också att öka sin utdelning. Vad rekommenderar du? Spiltan investmentbolag vs Investor. Lättare att trada i Investor, träffa botten och så vidare. Ja, jag rekommenderar inte att man tradar Investor. Men om det funkar för dig så fortsätt med det, absolut. Jag tycker att Spiltan investmentbolag är nice för oss som månadssparare i fonder till exempel. Men för dig som köper mer aktier så ja, men då köp på Investor istället. Investor är ju billigare på sikt eftersom du inte har den här 0,2% i avgift. Så det är billigare på lång sikt att äga Investor istället för att äga Spiltan investmentbolag då. Så där får du känna efter lite själv då. Men jag har ju båda, tycker att det är nice. Skulle du kunna kolla in Coca-Colas utdelning? Det är en aktie som jag tänkt länge att investera i. Alltså Coca-Cola, jag är alltid så förvirrad. För jag vet aldrig vilken aktie det är som man ska kolla på. Är det den här Coca-Cola Company eller vilken är det? Om man kollar på Avanza då. Vad har vi här?
Ja, de har ju bytt. Jag vet inte om det är det KO eller är det Coke. Jag har faktiskt ingen aning. Ni i chatten får hjälpa mig här. Men ja, de har ju en ganska trygg utdelning. Jag är fortfarande osäker. Ticker KO är Coca-Cola. Nu ska vi se, var det den som jag gick in på eller? Coca-Cola. KO ja. Ja, men det är rätt. Tack så mycket J, eller J i chatten då. Ja, nej, men så det är ju en fin utdelningsaktie, 3,11% i direktavkastning just nu, och kollar man på bolaget här på börsdata så ska vi se om vi inte kan få fram utdelning. Vart har vi dem nu igen per aktie, va? Så ska vi se. Nej, vart är det den ligger? Jag glömmer alltid bort. Översikt, resultaträkning. Utdelning här. Kan vi inte få fram en utdelningstillväxt någonstans? Ja. Vi kan göra så då. Så nu är det per år. Vi kan gömma lite andra pluttar så att vi får en tydligare bild. Gömmer vi nettoomsättningen och vinsten. Och vinst per aktie. Så ser vi kanske över 10 år. Ja, då ser vi att det är en ganska trygg, liksom hökad utdelning här då med tid. Så det är ju fint. Från 1,10 i 2013 till 1,8 dollar per aktie måste det väl vara. Den laggar efter. Ja. Så ja, nej, men så Coca-Cola är ju en fin liten utdelning, så utdelningsaktie. Rickard Krogius, bra namn där. Skulle vara riktigt snällt om du har tid att ratea min aktieportfölj hittills. 1, Tele2, 2 Boliden, Latour, Nibe, Nordic Paper Holdings, Skanska, Neobo och svenska Aerogel. Okej. Hur ska jag ratea den här då? Ja, jag saknar väl kanske en stor svensk spelare. Ja, väl du har Latour som investmentbolag, jättebra. Det beror ju lite på hur du diversifierat din portfölj, hur du liksom har spridit ut risken, vilka som är tyngst och så vidare. Tele2 en fin utdelare, men jag kanske inte gillar den som kanske största innehav i en portfölj. Skanska lite drabbat av byggsmällen då såklart. Neobo, avknoppning från eller utdelat från SBB. Svenska Aerogel är väl den som jag tycker låter liksom som ett sånt här bolag som man kanske ska, ja, det låter precis som ett sånt som jag tänkte, som jag hade mina fördomar över. Är ett sånt bolag som man inte kanske bör äga då. Lite för litet, tjänar inga pengar, vikande aktiekurs och så vidare. Ja, men jag skulle väl ratea den kanske en 5 av 10 då, om jag är hård. Så jag hade väl kanske basat upp den här med lite Investor kanske. Sen vet jag inte om några fonder och sånt. Har du lite fonder också, då är det bättre. Absolut. Latour gillar jag. Jag gillar Nibe gillar jag, men de har haft det lite tufft på aktien då, kursmässigt senaste tiden. Men annars så är det ju, finns det bra bolag i din portfölj. Jag tycker inte att det är jättefarligt ändå. Ha sett värre, ha sett bättre portfölj. Har du fortfarande Hexatronic-aktier? Ja, det har jag. Men en väldigt liten skvätt. Väldigt liten skvätt sett totalt sett till min totala portfölj då. Yes. Och det rasslar på 140 frågor här i chatten nu, ser jag. Jag har sett ett par frågor om Viaplay. Tankar kring Viaplay då den har dippat rejält senaste månaden. Ja, det är inget bolag som jag själv känner att jag är så sugen på. Om man kollar också, jag vet att det har varit lite tjabb om insiderägandet som man kan se ganska fint här på börsdata då, som återigen sagt så är det ju en sponsor som jag måste nämna. Och Viaplay har haft det riktigt tufft. De har fått ganska mycket skräp här senaste tiden, var en ordentlig nedgång. Jag vet inte om det var avskrivningar och hej och hå. Jag är inte jättebra påläst om Viaplay om jag ska vara helt ärlig. Men telekom generellt och då tv-kanaler och så vidare. Det är stor konkurrens där. De måste höja sina priser. Jag har för mig att det var så att de höjde priserna på annonser och då fick de sen käftsmäll där. Nej, det är ingenting för mig om jag ska vara helt ärlig. Så jag skulle avvakta. Just det, jag har glömt att aktivera klockan. Jag vill gärna ha klockan där uppe. Nu har vi klockan där.
Vilka sektorer tittar du in i just nu? Jag har faktiskt varit väldigt fokuserad senaste tiden på att försöka bredda bolaget. Mitt bolag generellt. Så jag har inte kollat jättemycket på några specifika sektorer. Men det är klart att jag håller lite koll. Och då är det väl kanske AI. Det är kanske techbolagen i USA. Fastigheter i Sverige. Det är väl de som jag håller lite koll på då. Men jag är inte jätteaktiv längre. Så är det. Vilka är dina topp 3 ETFer och varför? Jag har inga direkta topp 3 ETFer. Den enda som jag kommer på är väl liksom exakt högutdelande, exakt OMXS30, exakt Sverige tror jag. Men jag är inget jättestort fan av ETFer. Jag vet att Nordnet har en bra courtagefri månadssparande ETFer, så det är nice. Så vill man signa upp där så får man jättegärna använda min länk i beskrivningen. Ja, hur länge har vi kört nu? Jesus, 170 pers som tittar och vi har en på Twitch, kan det vara Sebbe? Och 4 i Facebookgruppen. Hoppa över till YouTube så är ni snälla, då ser jag vad ni kommenterar. 171 pers alltså, det är sjukt kul och 34 likes redan, tack så mycket för det, uppskattas. Så, Jolle the Bing Bang. Borde man köpa någon billig utdelningsaktie bara för att få in lite fler aktier i portföljen plus att det är en utdelningsaktie om man är nybörjare, eller satsa mer på fonder och någon vanlig aktie först? Om man är helt nybörjare, då skulle jag säga börja först med fonder, sen gå in på aktier. Så börja bredda portföljen med fonder och sen kan du liksom överväga att ta in någon utdelningsaktie då. Och då kanske liksom titta på kanske Investor, kanske titta på vad har vi mer för olika utdelningsaktier som är trygga. Jag har ju någon lista men den är ju lite utdaterad så jag vågar inte ge mig in på det, men det finns ju en ganska många. Jag vet att vad har vi? Duni, de delar väl ut lite grann har jag för mig, som jag plockade in för ett tag sedan. 3%, okej, de har dragit in utdelningen här under, så kanske inte jättestabil. Svedbergs har ju också lite knackigt just nu, men delar väl också ut ganska mycket då. Exakt, ingen stabil utdelningsaktie där kanske, så nej. Investor, men bankerna tycker jag är ganska fina. Vad har vi? Handelsbanken är trevlig. A-aktien är det man ska köpa nu för den är billigast. Där har du 6% i utdelning. Räntan höjs nu så de kommer ju tjäna mer pengar på sitt räntenetto då. Så den är ju fin. Avanza har väl också en ganska fin direktavkastning. Får väl se hur det ser ut där sen då. 7,5 krona, vilket ger, vad blir det? 7,5 delat med 202. 3,7% i direktavkastning just nu. Så det finns ju en hel del case ute där. Filip som är medlem med, tack för det. Tankar kring Assa, kul att se dig. Tack så mycket. Och kul att se dig med i chatten, det är riktigt roligt. Assa Abloy. För den som inte känner till så är det ju Nöjlen. Vi hade ju en dansk där, ett danskt ord jag kan, Nöjlen. Vi har Assa här. Assa. Ja, det är bra skit. Fint svenskt bolag. Ska vi se, i år. Ja, men gått ganska bra ändå på börsen måste jag säga. Så hur ser det ut där då? P20 visar Avanza. Ska vi gå in på börsdata och kolla? Assa Abloy, hur har vi det här? Jag vet inte om det har varit någon knasighet där. Ja, men ganska fin omsättningsökning. Jag vet inte om det var att de gjorde något förvärv eller liknande. Kanske någon i chatten som kan hjälpa mig. Jag kommer inte ihåg senaste nyheterna kring Assa då. Men om vi kikar på lite kortare tid då. Tillväxten har rampats upp lite grann. PE, nu ska vi se. Vad har vi PE-talet? Kring 20 där ja. Nej, men inte jättefarligt dyrt. Men inte jättebilligt heller ändå liksom. Det är ju ett kvalitetsbolag skulle jag säga. Så det är väl mina tankar då. Tjena Kingen, tjena Tim, hallå på dig. Hallå Miguel, roligt att se er. Har ni kikat på Hexatronic efter dagens? Vi har inte gått in och liksom gått på djupet i Hexatronic idag än. Men det kan vi göra, absolut. Och jag ser att trenden är upp här nu i tittargrafen, så det gillar vi. Det är roligt och det är 43 likes med. Så släng gärna en tumme upp så ska vi se ifall vi kan nå tittarrekord idag. Över 200 personer tittar nu. Skitkul alltså. Det uppskattas. Vi kör ju en liten giveaway i slutet med, så ni som är med till slutet kanske är någon
lycklig jäkel som får sig en Snickers och kanske en bok. Ja, så det... Häng på. Vi kollar på Hexatronic då. Hexatronic, och då kan jag ju visa lite fancy grafer över blankare och insiders och sånt sen med då. Och jag är lite förvånad över att det har varit sån ordentlig kursnedgång i Hexatronic, men kan det väl vara det sista kvartalsrapporten kanske som ställer till det lite, att folk var oroliga över att tillväxten skulle mattas av då. Men ja, för de som är medlemmar så vet man ju om det, att jag sålde ju av lite då för ett tag sedan på drygt 69 spänn, men jag har kvar en liten slatt, en liten slatt. Idag vet jag inte varför det gick ner så mycket. De fick en säljsignal av de här Investec förut som gör teknisk analys. Kan väl vara en liten anledning, men kanske en del stopplossar som går runt 50-60 lappen kanske. Och sen så vet jag inte riktigt vad mer som har hänt kring Hexatronic då. Men som sagt, lite oro kan jag väl tro. I form av att tillväxten organiskt ska mattas av. Vilket betyder då, de har ju köpt upp en massa bolag. Och det har varit väldigt mycket blankare inne. Så att vi kan ju kolla på blankningen som vi ser här. För den som inte vet vad blankning innebär så är det ju då att man tror att bolaget ska gå ner. Och då så lånar man aktier och så säljer man dem över börsen för att försöka trycka ner kursen då. Och då kan vi se, om vi kollar lite längre sikt, så ska vi se, hade vi inte några sådana prickar här någonstans? Nej, inga prickar. Ackumulerad blankning har gått ner och sen i juli har den ökat lite grann då. Så inte lika farligt som toppen. Jag vet faktiskt inte vad skillnaden är på blankning, ackumulerat och total. Jag får fråga George om det. Jag är inte jätteinsatt i det. Men så här ser det ut, och insiderägandet har inte varit jättemycket insiderköp på senaste tiden. Här ser vi ju lite fina köppluttar då. Det var någon som sålde av nyligen. Det var en Liselott Schönbeck som var någon slags chef på en position då. Jag vet inte om det kan påverkat lite grann kanske. Men vi såg lite insiderköp efter rapporten här, har jag för mig, av vd, bland annat Henrik Larsson Lyon och liknande. Ser inte jättetokigt ut värderingsmässigt tycker jag, men det är ju frågan liksom, hur ser det ut i framtiden? Det är ju det som är grejen. Börsdata visar P11 nu för Hexatronic, och någon som har vuxit så fort så är det extremt billigt skulle jag vilja säga spontant. Men som sagt, allting handlar ju om framtiden. Vad händer framöver? Så det är väl det jag kan säga om Hexatronic. Och Filip frågar här om Lundbergs. Bra fråga. Det är ju en aktie som jag för inte jättelänge sedan började plocka in i min portfölj då. Som jag har både i min privata och i bolagsportföljen som ni ser här. Och tittar man på den då så är det ju många nybörjare som kanske kollar på P-talet, men det kan man ju inte kika på när det är investmentbolag, utan då är det ju istället IB-index som man vill in och kolla på. Så då vill vi veta om det är en rabatt eller om det är en premie på investmentbolaget. För anledningen till att man inte kan kolla på P-talet på investmentbolag, det är ju för att P-talet baseras ju på ifall deras substansvärde har gått upp eller ner. Och då anses det vara en vinst då. Men det är inte helt korrekt, utan det baserar man på vad de har i sin portfölj. Och kollar vi här då så ser vi att rabatt, desto mer rabatt desto bättre, sämre rabatt är sämre. Eller alltså röda siffror då. De i toppen ska man ta lite med en nypa salt för de har mycket onoterat. Lundbergs handlas i dagsläget till en rabatt om 7%. Och här ser man då de innehaven som de har. Och en sak som jag tycker är intressant med Lundbergs, som många utav er som kollar på mina videos och vet vad jag tycker, det är ju att du får en dubbelrabatt i Lundbergs. Eftersom de äger Industrivärden som också handlas till rabatt då. Så om vi kollar på Industrivärden så handlas de till 7,5% rabatt och i Lundbergs har du 7% rabatt. Så då får du ju drygt 20% utav Lundbergs, har jag för mig, ligger i Industrivärden. 18% visar Avanza just nu då. Jag tycker att den är fin och tror absolut inte att det är några konstigheter att köpa Lundbergs just nu. Okej. Tjena, tiden springer iväg. Vi har kört en timme snart, 50 minuter redan. Ja, gött.
Kristoffer skriver, känns som att det finns mycket möjligheter att hitta billiga aktier nu på grund av räntorna. Men man kanske får sitta på aktierna några år innan de går upp ordentligt igen. Värt att, eller titta på något annat. Tankar? Ja, jag tycker också att det känns som att det finns mycket möjligheter nu. Det är ju nu som man ska gräva och liksom försöka hitta billiga case. Men ja, så är det ju. Det kan ju vara så att det blir sämre innan det blir bättre. Jag brukar säga att jag är kortsiktigt pessimistisk, långsiktigt optimistisk. Så det är värt att tänka på det. Att det kan bli sämre innan det blir bättre. Och då kan det vara så att det kan ta 1, 2, 3 år innan de går upp igen. Liksom. Men jag tycker absolut att det är värt att ha aktier i sin portfölj. Historiskt sett så har vi sett att aktier presterar bäst. Eller då aktier och aktiefonder helt enkelt. Så ja. Hur mycket Evo har du köpt idag? Ingenting faktiskt. Ja, hade man varit medlem så hade man fått reda på det ändå. Men jag har inte köpt så mycket på senaste tiden. Mert frågar, vet att det börjar bli tjatigt med Hexatronic, men det börjar kännas för billigt. Tankar, ja, som jag sa innan så jag tycker väl inte att det är jättedyrt, men det beror ju som sagt på hur framtiden ser ut. Så jag tycker man skulle vara lite försiktig där. Men är det så att man är sugen och tycker det är billigt så gå in försiktigt då. Ta det lugnt liksom. Telly Flavor frågar, hur mycket tycker du man ska börja med som nybörjare om man inte har mycket pengar? Vilken Stockholmsdialekt jag fick där. Pengar! Ja. Jag tycker att man ska börja med så mycket som man har råd med. Om man inte har så mycket pengar, börja först med de pengarna du kan vara utan, som jag säger, i 3 till 5 år. Så är det så att du har sparat ihop en 500-ring, ja, men börja kanske med en 100-lapp bara. Men jag brukar ju säga det också, börja med att köpa fonder som kostar, eller som du kan köpa för 1 krona liksom. Du har Avanza Zero till exempel. Går du in på den så är minsta köpbeloppet 1 krona. Det räcker gott och väl. Börja med en sån fond bara för att testa på först, så du får känna på hur det skakar på börsen, liksom att det går upp och det går ner. Och sen så försök komma in i en liksom livsstil där du har råd att spara varje månad. Och släng in kanske en 50-lapp. Om det är lite för dig eller mycket för dig, men ta lite mindre då. Börja med kanske då 20-lapp i månaden eller en 100-lapp. Det är helt upp till dig då. Men som sagt, känn efter att pengarna ska du kunna vara utan i minst 3 till 5 år innan du investerar i aktier och fonder. Så jag hoppas att det var en svar på din fråga. Nisdats. Bra namn. Halloj, åsikter om Nibe. Börjar kursen se åtråvärd eller köpvärd då, antar jag frågan är. Nibe har ju haft det tufft och jäkla vad det har gått ner i år. Minus 30%. Jag såg någon tweet om det idag, att det är en del som försöker fånga fallande kniven i Nibe. Och det brukar ju vara en liten fara att försöka göra det. Jag vet att Nibe pratade också om i sin kvartalsrapport senast då, att det eventuellt kunde bli sämre framöver. Men de har ju oftast levererat de flesta kvartalsrapporter. Vi såg att marginalen kom ner lite här då. Men annars så har de ju vuxit väldigt fint och har en jättefin affärsmodell och tjänar bra med pengar. Så här, ja absolut, det börjar ju bli billigare i Nibe. Och vem vet när det är värt att plocka in dem. Men ja, för mig så är det lite tufft. Jag känner inte att det är ingenting för min portfölj då. Jag har dem lite i fonder och det får räcka helt enkelt. 28 i P visar börsdata. Och ja, det är ju typ samma som Avanza då. Kommer det ner mot 20 P då kanske. Men det är ju ett fint bolag, absolut. Oliver Bäckström frågar, varför valde du att gå in i Investor A istället för B? Ja, jag hade ju Investor B och sen sålde jag dem och bytte till Investor A. Och anledningen till det är ju för att Investor A är billigare än vad B-aktien är. Och här så får du ju liksom mer utdelning då helt enkelt. Du får ju en billigare aktie. För det är samma sak egentligen. Det enda som skiljer är att Investor A har en högre rösträtt än vad Investor B har. Så om du vill veta mer om det så sök på Investor B, Investor A. Undrar om man hittar den när man söker så.
Här, den här videon som jag gjorde. Tjäna snabba pengar, byt dina Investor eller Handelsbanken aktier nu. Så kolla på den videon. Där förklarar jag vad som är skillnaden och varför det är värt att byta då. Men om man inte har så många aktier så kanske det inte gör jättestor skillnad, för man måste räkna ut på courtaget också. Det kostar ju att sälja och köpa. Men till exempel i Handelsbanken, där har vi en väldigt stor skillnad. Om man sitter på B-aktier i Handelsbanken så bör man ju sälja dem och köpa A-aktier. För du får ju alltså mer utdelning för pengarna i den andra aktien än i den ena då. Så det är helt enkelt anledningen till varför jag sålde mina B-aktier och köpte A-aktier. För att jag gjorde kanske en tusenlapp eller någonting på bytet då. Denkis. Jag var tidigare tung i SBB och Castellum och alla vet ju hur den resan har gått. Jag vara sugen på Cibus mest för långsiktig utdelning, men känner att SBB la sitt R och ökar tveksamheten. Ja, jag skulle säga att om du vill byta ut till exempel SBB eller Castellum mot Cibus eller då ta in den också, så skulle jag säga att ta det försiktigt. För man vet inte, jag sitter också på Cibus och de bytte ut vdn här precis. Och det är inte alls säkert att Cibus kommer vara en stabil utdelningsaktie framöver. De var ju tvungna att göra en nyemission och nyemissionen använder de för att betala av skuld. Och många klagade ju på dem och sa att ja, men varför drar ni inte in utdelningen bara och betalar av skulderna. Men nej, då tycker de att hyrorna använder de för att betala utdelning med. Och nu ökar ju räntorna fortsättningsvis. Jag skulle säga att jag har köpt lite mer Cibus för ett tag sedan. Inte nu dock på senaste tiden, men runt 100-105 spänn tror jag. Du har en fin utdelning här, alltså typ uppemot 10% i direktavkastning. Och visst, det är trevligt, absolut. Men det känns som att du byter ut en hög risk mot en hög risk om det är utdelningen du är ute efter. Jag tror att det finns definitivt stabilare utdelningsaktier än Cibus i dagsläget. Kolla i sådana fall på kanske bankaktier om det är utdelningen som du är ute efter då. Så fastigheter kommer fortfarande vara skakigt så länge räntan fortsätter att gå upp då. Så ta det lite försiktigt där skulle jag säga. Men Cibus, ja visst, det kanske kan bli ett bra case på sikt, absolut. Det här är en rolig fråga. Ubicos notering, ja. Oj, jag känner att nu har vi kört en timme här och jag har inte fått köra en enda låt än. Så det blir en liten... en liten här. Stabila strupen lite. Okej. Ubico. Vad är Ubico? Ubico är ett intressant företag faktiskt som har många stora techbolag som kunder. Det är ju en säkerhetsnyckel. Så till exempel om du vill logga in med tvåfaktorautentisering så kan du göra det med en sån här hårdvarunyckel då. Och sättet de kom på börsen var ju via en SPAC, för den som inte vet. SPAC är kort och gott sagt en påse pengar som man noterar och så ska man då hitta ett bolag för att liksom köpa upp. Och vad hände då? Jo, Bure som drev SPACen, som är ett investmentbolag. Det var ju så att de ägde en liten slatt utav Ubico, men så valde de då via SPACen att köpa upp hela Ubico. Men kort därefter så kommer Ubico direkt efter börsnotering och ska här, jag vet inte om, var det här? Jag kommer inte ihåg, här någonstans i alla fall så följde pladask och det var ju för att de kom med en nyemission. Så de behöver ju ta in pengar. Nej, de har tagit in pengar, ser jag nu. Tar in 344 miljoner genom nyemitterade aktier då. Och det här är ju lite så här, okej. Man börsnoterar sig och sen så direkt behöver man göra en nyemission. Okej, men det kanske är bra för dem. Men det är samtidigt inte så bra för dig som aktieägare eftersom du blir utspädd då. Så vi får hoppas att de gör någonting bra med pengarna. Teknisk kurser motsvarande rabatt på 1%. Ja, det var ju en ganska bra kurs då i sådana fall. Så ja. Men ja, jag vet faktiskt inte. Jag för mig att de är... jag vet inte om det är uppdaterat på börsdata än. Nej, ACQ, Bure, SPAC. Den ligger fortfarande som Bure SPAC på börsdata. Så det får vi säga till George att de får fixa. Jag vet inte, de går väl inte med vinst tror jag. Så det får man ju tänka på.
Ja, men absolut någonting värt att hålla koll på. Absolut. By the way, läste du om razzian Nasdaq Stockholm idag? Finns på Aftonbladet, läste i morse. Nej, det har jag inte gjort. Jag har sett någonting i flödet. Razzian Nasdaq. Får kolla om vi hittar något. 4. Ja, men det här läste jag lite om för en vecka sedan. Jag vet inte om det har kommit något nytt. 4 anhållna efter polisrazzia på Stockholmsbörsen. Vad är de misstänkta för då? Jag för mig att det var någonting kopplat till insiderhandel, men jag är inte helt säker. Den gamla banger, skriver Jolle. Jajamän. Nej, men jag vet inte vad man ska tänka om det här. Liksom. Det är ju säkert, händer säkert mer än vad man tror. Och det är ju tråkigt. Men så är det. Sånt är livet på börsen. Det finns mycket insiderhandel och sådär. Vad har Hexatronic för eftermarknad? Kommer det nya cykler av teknik likt Ericssons nya generationer av mobila nätverk? Eller är det helt dött efter man levererar till kund? Jag är inte jättebra påläst kring det, men jag för mig att Henrik, vd för Hexatronic, har sagt det, att det finns en eftermarknad. Och sen så, jag kan väl tänka mig också att när ett företag väl bygger ut fiber så växer ju ofta företagen och kanske konstant också vill bygga ut mer fiber. Och då kanske det är så att det är den solklara spelaren att höra av sig till Hexatronic igen. Sen är det ju lite support och så vidare, saker går sönder och så vidare. Så att ja, de har ju en eftermarknad, det tror jag absolut. Men sen vet inte jag glasklart liksom hur stor den är. Men absolut så är det ju så att fiber som är lagd är ju kanske inte någonting som är, när det är klart så är det klart, utan det är ju någonting som utvecklas hela tiden, antar jag. Så det tror jag absolut att det finns en eftermarknad där då. Vad tror du om Handelsbanken? Jo, nej, men bankerna kommer absolut gå bra så länge räntan fortsätter höjas. Så att, jag tror absolut att Handelsbanken kan vara ett bra case. Det är någonting jag har kikat på med. Buffertkonto först, jajamän. Short clips, tjena kingen. Jag skulle vilja fråga dig, vad tycker du om situationen i SBB? Ska man köpa eller sälja och tror du att bolaget kommer konka? Nej, jag tror inte att SBB kommer att konka. Men däremot så tror jag heller inte kanske att det är kanske det bästa caset i dagsläget. Utan jag sålde ju SBB för ett ganska bra tag sedan. Och är någonting som jag håller mig långt borta ifrån. Av den anledningen att det är för liksom osäkert. De behöver sälja sina fastigheter. Och ja, det krävs någon slags magisk lösning här. Men ja, jag vet inte. Det kanske är de som köper nu kanske gör världens deal. I don't know. Men jag tycker att väldigt många kanske snittar ner sig lite för mycket här. Och försöker jaga att man ska liksom få mer, tjäna igen pengarna eller någonting helt enkelt. Så ta det försiktigt med SBB. Det här är ingenting som jag rekommenderar. Så är det. Samuel, jag hör gärna dina tankar om småbolag med tanke på att vi närmar oss en räntetopp. Kanske finns det någonting att hämta där. Ja, jag har ju lite småbolagsfonder i min privata portfölj, också i min premiepension. Jag tror absolut att småbolag kommer gå bra på sikt. Det är någonting som jag kommer fortsätta spara i. Småbolagen har slagit börsen på sikt, historiskt sett, men då får man tänka att i sämre tider så kommer småbolagen att gå sämre. Stora bolagen klarar sig oftast bättre under sämre tider. Ja, men jag tror absolut att det kanske finns någonting att hämta där. Så en småbolagsfond är ju absolut värt att ha. Tack för bra fråga, Samuel. Om man är nybörjare och som fondsparare är ditt råd att investera dem i exempelvis Lysa, investera själv via exempelvis Avanza eller både och? Ja, okej. Eftersom att frågan kommer upp kring Lysa så kanske det är dags för mig att inte bara visa min Avanza-portfölj utan också visa min Lysa-portfölj då. Så jag kan ju försöka att logga in på den som vanligt, så måste jag ju göra det via BankID. Så BRB på kameran en sekund. Ska bara logga in lite här. Här kan ni se min fina streamdeck så länge. Och nu kommer kameran att avbrytas. Men jag hoppas att ni fortfarande hör mig. Ska vi se, kan vi scanna den där. Så, och så loggar vi in. Och så kan jag svara på din fråga medan jag visar min Lysa-portfölj. Så, borde kameran vara tillbaks igen. Jajamän. Så där, ska vi se. Och så ska vi dra över fönstret här.
Så, där har vi den. Boom. Okej, det här är min Lysa-portfölj och vad var frågan? Tillbaks till frågan. Zoologic fråga. Om man är nybörjare som fondsparare, är ditt råd att investera dem i exempelvis Lysa eller investera själv via exempelvis Avanza eller både och? Ja, jättebra fråga. Eller investera. Det jag hade rekommenderat, det är det som jag gör, det är att köra lite både och. Jag själv tycker att det är extremt fint att ha Lysa som en liten backup i sin portfölj då. Och vad är det? Jo, det är en liten krockkudde emot ens dumheter som jag brukar säga. Och jag lägger en länk, en samarbetslänk till Lysa i chatten då. Så är det så att man vill få 20% rabatt på sin fondavgift så kan man regga sig där och sen så kan man också bjuda in sina vänner. Jag tycker att Lysa är skitnice. Det är den fondrobot som har lägst avgift i dagsläget. Jag har inte jättemycket pengar där, men det har gått väldigt bra över tid. Tittar vi sen starten som jag började så är 50% upp, vilket är helt galet. Och det är nu, vad är det, 2 år sedan jag började på Lysa tror jag. Eller är det 3 år sedan? Jag kommer inte ihåg. Nej, 3 år sedan är det. Så 3-årsjubileum. 50% på 3 år. Det är ju ganska trevligt. Sen har jag köpt in mig lite i dippar och sånt. Det jag kan tycka, det är väl att Lysa har lite hög global exponering i dagsläget. Så att man ska inte liksom trycka alla pengar in i Lysa som det är just nu då. Som vi kan se här då i min portfölj. Och jag har ju valt bred, många som frågar mig. Jag har valt bred på Lysa och 100% aktier, det är alltid min strategi. Så ser vi här att det är väldigt mycket Nordamerika. Och det är ju stora anledningen till varför den har gått så bra då. Sen så har man också Lysa aktier C som ger en del, vi ska säga 2,7 är det i Lysa aktier C. Och sen så lite spriddare skurar där i USA. Jag vet inte exakt vad fördelningen är. Men det är väldigt många innehav och det tycker jag är trevligt och det är en låg avgift. Och sen så jag hittade en ganska rolig grej här också om man tittar historiska avgifter. Det som är bra om man kollar 2020, nu ska vi se här. Nu ska vi se, på mobilen såg jag den lite bättre. Här. Nej, den visades inte. Jo, där kanske, nej. Varför får vi inte fram en procentsats för? Ja. Jo, där har vi den. Där var en procent. Så om man tittar här uppe då. Lysas genomsnittliga portföljavgift 0,123. Och sen tittar vi här, då är det 0,097. Och sen är det 0,078 där då, om man tittar här. Så allt eftersom de får fler kunder så sänker de löpande avgiften, vilket är nice för att det betyder att jag får mer pengar över. Så när det blir fler kunder till Lysa så sänker de löpande avgiften med. 0,3% ungefär, 0,34 kanske man har på Lysa, någonting sånt. Och varför spara på både Avanza och Lysa då? Jo, som sagt, det är ju liksom en krockkudde emot ens egna dumheter. Som sagt, så det jag gör, det är ju att jag sparar privat i vissa fonder på Avanza och på Nordnet. Men jag gör misstag där också. Och helt plötsligt så ser jag att i år på Lysa så är jag plus 16%. Boom! Denkis blev medlem. Tack så mycket för det här. Kung är du. Vi hörs på VIP-chatten på Discord eller på YouTube-communityt. Så ja, 15% upp i år. Det har slagit många av mina fonder. Den enda som har slagit det är väl till exempel min USA-fond på Avanza då. I år så är min USA-fond upp 26%. Men annars så ser vi Avanza Zero plus 10%. Sen är det väl Spiltan som är typ plus 6% eller någonting. Jag tycker att det är nice att ha båda helt enkelt. Så why not? Så jag lägger den i chatten. Ska se om jag kan pinna den om jag lyckas. Ja, så. Nu ligger den pinnad i chatten med. Så kan man testa den ifall man är sugen. Ja, är det några mer frågor kring Lysa? Jag har också eventuellt en livestream på gång med Lysa. Någon av Lysa-cheferna. Kanske vdn eller någonting framöver. Så håll koll. Det kommer bli. Jolle the Bing Bong, 209 pers i livestream. Jäklar vad människor. Ja, men det är roligt, det tycker jag. Jag håller helt med om det. Det är riktigt kul att se. Så, och 62 likes redan. Ja, det är gött. Det uppskattas. Vad har vi mer för frågor då?
Vad tänker du om Exatronic efter konkursen idag? Ja, vi gick igenom det lite kort tidigare, så att det är bara scrolla tillbaks typ 5-10 minuter så pratar jag ganska mycket om det. Men kort förklarat så tycker jag väl att det börjar se aptitligt ut, men frågan är hur framtiden ser ut. Andreas frågar, vid en eventuell split får man inte mer om man har A-aktier? Nej, oftast så är det inte så, utan det beror väl lite på hur upplägget ser ut. Men ofta så brukar det vara samma då, även om du har A- eller B-aktierna. Isak Krantz frågar en jättebra fråga här. Boom, vet du vad? Du får en sån här av den. Vad tänker du kring att ta ut hela studielånet och investera det? Jättebra fråga. Och vi kan ju kolla då, för att jag har inte koll på vad räntan ligger på i dagsläget. Men studielån, ränta i dagsläget ska vi se vad den ligger på. Räntan är 0,59% under 2023. Jäklar vad nice. Ja, tänk om man hade tagit ut de pengarna och slått all in i Nvidia eller något sånt där. Nej, det ska man inte göra. Jag ska berätta. Mina tankar kring att investera studielånet är så här. Om det är så att du känner att du vill investera ditt studielån, ifall du har råd att göra det, fine, kör liksom. Men grejen är att risken är så här. Det är ett lån, du måste alltid återbetala en skuld. Du måste alltid betala tillbaka ett lån. Även om det bara är en låg ränta så måste du ändå tänka på att om du lånar 100 000 så måste du betala tillbaka 100 000. Inte så roligt ifall du tar ut så mycket som du kan utav studielånet och sen så trycker in det i någonting som faller med 50%, för då kommer ju du bli återbetalningsskyldig i det beloppet och det är inte så roligt. Istället det jag rekommenderar det är att till exempel nu så kan du få en ränta på 0,59%, sätter in det på ett sparkonto med ränta. Som här till exempel, den här listan som jag la ut, jag lägger den i chatten igen. Kolla in sparkontolistan som jag lagt ut här. Här kan du få 3,76% sparränta. Det vill säga, vad var den? Var den 0,39 eller vad stod det? 0,59, okej. Så på årsbasis är det ju då 3,76, 0,59. Det betyder att 3,17% i säker avkastning kan du ändå få på ett år. Maxa istället CSN och släng det på ett sparkonto idag. För då kan du göra 3% liksom hyfsat säkert då, på ett år. Vilket är guld. Istället för att du ska ta risken att investera pengarna i fonder eller aktier och riskera att förlora pengarna, så kan du istället slänga in dem på ett sparkonto. På din vanliga bank kanske du får 1-2% idag. Ja, bara det är ju en säker avkastning. Men Avanza till exempel, ja, där kan du få 3,7 om du kör Borjo, deras alternativa sparkonto inne på Avanzas plattform. Eller som jag har här, Multitude 3,76. Om du scrollar ner i listan så har du ännu fler om du binder räntan. Klarna har bundet sparkonto på 4,35. Borjo 4,3. Så jag menar, du kan ju göra jättebra deg här liksom genom att utnyttja studielånet, absolut. Oh Jesus, över 200 kommentarer redan. Och en dislike. Bra, haters come at me. Langa fler dislikes. I don't mind. Men det är ju, tack till er 68 som har tryckt tumme upp, ni är ju bäst alltså. Umad cause you bad. You mad cause you bad, står det ju. Haters are mad. Tankar kring Nordnet-aktien. Ja, vi ska se om vi hittar den här någonstans. Vi kan ju kolla på Nordnet på Börsdata. Den kära sponsorn då. Riktigt nice. Så kan vi kolla hur det ser ut där. Nordnet har ju vuxit ganska fint faktiskt senaste åren. Om vi kollar rullande 12. Ja, vi är inne på Nordnet. Jag blir alltid lika förvirrad när jag ser tickern Save. Jag tror det är Saveland. Men de växer och de har ju Norden. Avanza är jättestark spelare i Sverige, men Nordnet är ju Norden. De har ju Finland, Danmark, Norge. Intressanta marknader. De tjänar ju också mer pengar nu på räntenettot då. Vilket är fint för dem. PE 17 just nu. Växer 20% senaste kvartalet då. Sen så är det väldigt mycket räntenetto som sagt. Och de är ju lite sämre på sin ränta än vad till exempel Avanza och andra banker är. Så där tjänar de ju lite marginal då. Om vi jämför mot Avanza, vad har vi där då?
PE 17 här med, så ganska likt. Jag skulle säga att båda Avanza och Nordnet tycker jag är intressanta aktier att ha. Aktiemäklare kommer ta fart sen när börsen väl vänder upp. Då kommer det bli fint flöde in utav nya kunder och så vidare. Och vem vet, blir det en helbank sen, då kommer de nog kunna konkurrera ut storbankerna. Tror jag, absolut. Ja, okej. Jolly the Bing Bang. Vilka är de bästa småbolagsfonderna att investera i enligt dig? Oj, oj, oj. Vilka snedgungor har gått på småbolagsfonder i år? Men här är min korta förklaring då. Vi har ett antal småbolagsfonder. Vi har Plus småbolag, vi har AMF småbolag. Sen har vi de som har lite högre avgift som är Spiltan småbolag. Vi har Enter småbolag. Vad har vi mer? Vi har Avanza småbolag. Och här är väl de fonderna. Jag har faktiskt en guide på Sparcash också. Ska se om vi hittar den. Sparcash bästa. Vi kan ju gå in och testa min sökfunktion ifall den funkar. Småbolag. Här. Jag lägger den länken i chatten med då. Clients småbolag har vi också, skriver Andreas. Jättebra, den kan vi ju kika på med. Clients har väl gått ganska bra, jag för mig. Clients har 2 till och med. Vi lägger den i slutet där. Så vi börjar med de som är liksom passiva. Så det här är fonder som jag gillar. Plus småbolagsfond, den har gått kast i år. Den är plus minus 0. Men den har en avgift om 0,4. På sikt har den gått ganska hyfsat. Ja, inte så bra på den grafen kanske. Ja, typ med börsen, men tidigare så gick den bra. Småbolag som jag nämnde tidigare går bättre än börsen historiskt över tid. Men det här är en fond som jag gillar ifall det är så att man vill ha småbolagsexponering till en låg avgift. Jag äger inte plus småbolag tyvärr. Eller ja, bra kanske. Jag äger istället den här fonden. AMF småbolag, den har en liknande avgift, 0,4. Har dock gått på lite snedgungor i år med. Är minus 8% i år, så den har det gått sämre för. Mycket sämre. Spiltan småbolag har jag också. Gick också väldigt bra i år tills nyligen för några månader sedan. Den har en lite högre avgift, 1,5% i avgift. Enter småbolag har jag på Saver, en liten skvätt. Den har en väldigt dyr avgift, 1,5% i avgift. Har också gått lite knackigt i år, minus 2%. Avanza småbolag har jag också i min Avanza-portfölj, minus 7%. Gått ganska tufft. Den har en förvaltningsavgift av 0,6 men total avgift 1,2. Och sen så Clients har jag faktiskt inte kollat på, men det var Andreas som tipsade om den. Har en ganska dyr avgift totalt sett, ser vi 2,18% men 1,335 i förvaltningsavgift. Så det här är väl ganska bra småbolagsfonder tycker jag att investera i. Så det kan vara intressant att ha i sitt månadssparande. Elias, hej, äntligen kunde se live. Tjena på dig Elias, trevligt att ha det här. Kan man använda Lysa även om man är under 18? Nej, det tror jag tyvärr inte. Utan du får nog be dina föräldrar att öppna ett konto då. Och sen kör där, helt enkelt. Vad tänker du kring att ta ut hela studielånet och investera det? Jag tror inte att man kan göra det, men jag vet inte, jag kanske har fel. Jag har aldrig tagit studielån, så att kan man göra det så sätta det på sparkonto som sagt, så är det ju en no-brainer. Men jag tror inte du kan det. Så det får du kolla upp, eller så får någon i chatten hjälpa mig, för vi är ju ändå typ 200 pers här. Så. Hur länge har du sparat i Saveland och hur har det gått? Jag har sparat på Saveland sedan 2018 tror jag. Och det har gått ganska bra fram tills typ det här året. Det här året så har det gått lite knackigare. Vilket jag är lite besviken på faktiskt. Trots att jag är aktieägare och vidare, så jag är transparent med vad jag tycker och tänker. Så vi får ta oss ett allvarligt snack här med cheferna på Saveland och se. Men räntan tickar ändå på. Varje månad får jag in en drygt 500-700 kronor i ränta. Men det är väl bara liksom att räntan har varit ganska låg jämfört med tidigare sätt då. Så i dagsläget så tycker jag ju att det är mer attraktivt att ha pengarna på ett sparkonto. Men nu har de ju kommit med en ny grej som är deras, jag vet inte om de har stängt en intresseanmälan, men de hade en ny grej där de skulle garantera 6% per år. Men då låser du upp pengarna
till 1 år. Så det är väl det liksom. Som jag tycker är lite nackdel. Men jag hoppas att de lyckas göra bättre ifrån sig räntemässigt. Så får vi se framöver hur det går. Men jag kommer ligga kvar i alla fall med pengar där. Jag tycker det är nice att ha lite räntor också. Eller lån då i portföljen. Jag kollade in ETFer på Nordnet, men de flesta var tyska. Vad är anledningen till det? Jag tror att anledningen är för att det har blivit lite sådana regler i EU och sådär. Att det är svårare att köpa amerikanska ETFer och lättare att köpa tyska då. Så det kan väl vara anledningen. Dylan frågar, borde man investera i Apple just nu? Jättebra fråga, och jag tycker ju att, ska vi se vart vi har börsdata. Apple är ett trevligt bolag, väldigt stort nu, så frågan är väl hur mycket uppsida det finns kvar, men som sagt de negativ tillväxt ändå, men ökat marginalen lite grann, lanserat iPhone 15 nu va? Men hårdvarumässigt så gör de ju magi, men också mjukvarumässigt. Varför inte? Jag tycker väl kanske P30 för Apple, kanske lite dyrt kanske. Ja, fint att ha i portföljen, men kanske inte som största innehav. Så why not? Man kan använda Lysa också till att tävla mot sig själv. Dave vs fondrobot, vem vinner? Jag använder både av Avanza och Lysa. Jag vet inte om du skrev något mer där, men fetk, jag vet inte vad det betyder. Men jag håller helt med om det. Som jag pratade om Lysa tidigare. Jättebra att liksom tävla mot sig själv. Som, kan jag slå Lysa liksom? Och gör jag inte det, vad är anledningen då till att inte använda det? Eller liksom trycka in mer pengar här. Och det här har ju jag sett nu, att jag borde ha tryckt in mer pengar på Lysa. Så är det ju. Vad menar du med hyfsat säkert? Är det inte säkert att lägga på sparkonto med ränta? Jo, det är hyfsat säkert. Se bara till att de har en insättningsgaranti, får man ju tänka på. Och att inte du behöver binda upp pengarna då. Men ja, det är i princip säkert. I princip riskfritt. Jag tar ut fullt studielån, 12 000 i månaden, sparar 5 000, investerar 5 000. De resterande 2 000 har jag att spendera hemma, bor hemma. Kung alltså, riktig kung alltså. Det kommer gå bra för dig. Det kommer gå sjukt bra för dig. Bra jobbat. Morrow Bank, tidigare komplett, höjde idag sin ränta på sparkontot till 4,1% obundet och betalar ut månadsvis. Just det, det såg jag fick mail om det faktiskt. Jag borde slänga in en slant på kompletta på Morrow. Det är riktigt bra. Så kolla in Morrow Bank, det är jäkligt bra faktiskt. Och med insättningsgaranti som Fremy säger. Tack så mycket för tipset, det är jättebra faktiskt. Så det kan vara värt att titta på. Tjena Magnus! Hallå Magnus in! När kan man gå all in Spar Cash AB på Spotlight? Ja, det får vi se. Det här året så är det nog lite knackigare än vad det har varit tidigare år. Så att, men vi får se, når vi 50 000 subs i år, då kanske vi kan överväga en direktnotering på Spotlight. Det hade varit något. Värdering på 1 miljard eller någonting, eller vad säger ni? Men då måste jag bara få in någon ekonomichef här, för jag klarar inte av att skriva kvartalsrapporter och sånt där. RIP som Victor säger. Shit. Mange out. Okej. Kent Agent frågar, om man ligger tungt i spiltan aktiefond investmentbolag och mindre mot USA, är det klokt att minska i Sverige och öka mot USA? Det är stor skillnad hur dessa börsen gått i år. Jag skulle säga som jag sa i min Avanza Global-video, ta det försiktigt med globalfonder just nu. Även att de har gått bra så såg vi som idag. Fed behöll räntan oförändrad, men Sverige höjer sin ränta. Vilket betyder att svenska kronan stärks och dollarn försvagas mot kronan. Så du får ju en direkt nedgång därigenom om det är så att svenska kronan kommer stärkas. Vi har ju sett att kronan har blivit en svag valuta. Men det betyder ju också att den kan inte bli hur svag som helst. Så det är inte så roligt om man får tvärt emot då, att svenska kronan nu stärks 20% mot dollarn. Så får den 20% i... Ja, långsiktigt ska inte valutaexponeringen spela någon roll, men jag tycker det är värt att tänka på. Och amerikanska börsen har gått jättestarkt i år jämfört med svenska då. Jag tycker att ligg kvar, ha en sund fördelning. Jag tycker väl kanske att ha en 50-50
Eller kanske en liksom 40-60, 30-70 eller någonting. Jag tycker mer om att ligga mot Sverige i dagsläget. Men att långsiktigt då försöka ha lite USA också. Är läkemedel risky business? Ja, det är risky business. Kort förklarat. Karlsson skriver. Tjena, nu har vi kört en timme och en och en halv timme. Vi måste börja dra över till giveaway snart, känner jag. När vi får över 105 likes, jag vill inte ha det jämnt, jag vill ha det lite ojämnt. 105 likes, då går vi över till giveawayn då. Hexatronic ser väldigt billig ut, men jag gillar inte att fånga fallande knivar. Men jag håller med dig. Men fundera typ på att börja månadsspara bara för att den är för billig och framtiden ser ju god ut. Ja, frågan är ju det. Ser framtiden god ut för Hexatronic? Jag vet inte. Det är jättesvårt att säga. Men absolut kanske dutta in sig lite grann i Hexatronic. Varför inte? Jag ligger dock lågt just nu. Jag sålde av en bit för någon månad sedan. Och avvakta lite grann. Jag brukar säga det, avvakta till nästa kvartalsrapport, då får vi bättre framtidsutsikter. Nu har det nyss varit kvartalsrapport. Men när har de nästa kvartalsrapport? Vi får ju kolla. För då får vi lite bättre insikt i hur det faktiskt kommer bli. Och som du säger, det är en fallande kniv just nu. Börsen lite skakig. 36 dagar, ja, om en dryg månad så kommer vi få nästa rapport i Hexatronic då. Så kanske avvakta en månad. Och så. Boom, det rasslar in lite lägg, ser jag 90 stycken just nu, nice. Främig fråga, har du hört talas om Freetrade? Jag sökte på din hemsida men jag har inte sett något. Ja, de mejlade mig för ett tag sedan och ville att jag skulle hjälpa till och marknadsföra dem lite grann. De hade inga pengar att erbjuda så jag sa nej. Nej, jag skojar bara. Men jag har kollat in lite på deras plattform och här får de lite gratis marknadsföring då eftersom jag tar upp det. Men grejen är att jag har liksom inte riktigt förstått hur de tjänar sina pengar. Det ska ju vara en courtagefri plattform precis som till exempel Leveler. Men Leveler är ju inte en courtagefri plattform långsiktigt utan de har en traditionell grej då. Så att jag antar att de kommer sälja orderflödet i Freetrade, vilket betyder att vi betalar ju med någonting, eller hur? Och jag har inte hunnit testa den här än. Jag vet inte, jag för mig att de skulle fixa ett investeringssparkonto, men jag är inte helt säker. Jag vet att, jo, de har ett ISK. Jag tror att jag skrev upp mig på listan. Jag vet inte om jag kan regga mig, men skaffa appen, ladda ner appen. Ja, det orkar jag inte göra just nu. Ja, men jag får kolla in på dem. Bra tips. Det verkar ju nice att ha gratis courtage. Växlingsavgiften är lite bättre än Avanza antar jag. Men ja, jag vet inte. Jag har inte testat det så jag kan inte svara på det mer än så. Jag har hört talas om dem, ja, men jag har inte liksom hunnit att testa dem än. Så vi får väl kolla. Man kan alltid kika på hemsidan Datarama för att kolla hur hur superinvesterarna handlar. Det vet jag vet jag inte vad det är. Du får förklara. Någon kommentar på höjda ISK-skatten? Ja, det har ju varit lite diskussion idag kring ISK-skatt. Men ISK-skatten baseras ju på statslåneräntan sista oktober eller 1 november. Statslåneräntan, här ska vi se. Statslåneräntan sista november är det, precis. Så då får vi väl se om det blir någon mer höjning. Då är det då som den baseras på det. Så vi får se vad statslåneräntan är då, helt enkelt. Jag kan inte det där i huvudet nu exakt vad det innebär. Ifall det är så att dagens styrränta påverkar statslåneräntan och hej och hå. Jag måste alltid läsa på när det kommer till de bitarna. Men det är ju för jävligt att vi ska betala mer i skatt på ISK. Snart börjar det vankas aktiefondkonto alltså. Så ja, det är min kommentar på det. All right. Tjenare kingen, du får en säker tumme upp från mig. Tack så mycket Chris, kung är du. Riktig kung alltså. Jäklar vad du kämpar igenom våra frågor. Glöm inte att dricka och andas. Vi vill ju inte att Mackan bränner ut så jag slutar gå live. Nej, det är så. Jag har varit sjuk förra veckan. Jag är fortfarande inte helt 100 än. Men jag börjar komma upp på banan. Så tack för det. Jag tar lite vatten. Vad säger ni? Ska vi... Ja, jag tycker att vi går in på giveaway nu. Vi har kört 1,5 timme. Jag orkar nog inte sitta här i 2 timmar igen. Så att vi kör. Det får bli lite disco. Och sen så får ni hjälpa mig
Här. Boom. Får vi lite disco? Jajamän, vi får lite disco. Okej, så här går det till. Och nu rasslar in lite fler tummar upp med. Trots att vi inte har nått 105 likes, så ni får ju stötta mig retroaktivt. Som sagt, vill du vinna en bok? Jag har en drös med böcker. Från Kaos Hydra på Discord, så är du med på Discord så tackar jag Kaos Hydra för att han kom hit och gav lite böcker till mig. Och han gav mig också Snickers och kexchoklad. Och vissa verkar nästan vara mer taggade på att få en Snickers än att få en bok. Ja, nu har jag skrivit ett tid tills vi avslutar giveawayen om 2 minuter. Så en del kanske blir lite stressade. Men jag kanske säger att vi ändrar den här till... Ska vi köra 19.05 då? Och så ska jag se om jag kan lägga en länk i chatten med till giveawayen. Var har vi den då? Forms. Om någon har tag i länken till giveawayen så är det bara att scanna QR-koden helt enkelt. Jag ser att det kommer in lite responses här nu. Sen ska vi se, kopiera länken där, så lägger vi den i chatten. Skiter i boken. Jag joinar om jag får en Snickers, jag skiter i boken. Ja, härligt. Nej, det är inte höjd skatt på ISK, utan det är så att om räntan går upp då kommer det eventuellt vara så att skatten kommer att gå upp på ISK helt enkelt. Och jävlar, Hexa gick ner 12% idag, fy fan. Ja, jag har lagt en länk till giveawayen i chatten i alla fall. Ska se om det rasslar in några responses. Förra gången så fick vi drygt 70 tror jag. Nu är det bara 10, så att det är en god chans att vinna idag. Men som sagt, vill man ha en dubbel chans så kan man också gå in på Instagram. 50 responses fick vi förra gången. Nu känner jag att rösten börjar avvika här. 10 stycken är vi uppe i nu. Och det är bra att ni fyller i era usernames också, så jag kan skrapa ut dem och göra en liten snurra på den också. Vi tävlar ut dem i en Wheel Decide. Äter du Snickers? Just nu är det 99%, nej 93% ja. Ingen har tryckt nej, en har tagit kanske. Vad roligt. Så hoppa in på... nu rasslar det in här lite fler, ser jag. 17 stycken just nu. Gött. Ge boken till de som är unga, skriver Bodil. Jajamän, det är klart. Jag tror att de flesta här inne är unga. Så att det är roligt att se. 4 minuter kvar tills giveawayen är slut. Det är bra att vi inte kör den för länge idag. Då går jag sönder. Pontus fråga, om man använder portföljbelåning kan det placeras på ett sparkonto och tänker på Avanzas ränta 1,49? Nej, utan det gäller bara för ditt konto då, investeringskontot eller kapitalförsäkringen. Så. Hade du några tankar kring AMF Europafond? Nej, jag har inga direkta tankar där, utan tankarna är kanske snarare kring om det är bra att investera i Europa. Och ja, jag tror absolut att det är jag tror absolut att det kan vara intressant. Sure. Men jag själv har aldrig liksom varit ett fan utav det. Så att ja. Ja, okej. Kom igen nu gänget. Jag ser att vi har en fallande kniv bland tittare i livestreamen här nu. Så att jag tycker att ni får hjälpa mig med en tumme upp här nu. Så vi kommer upp i 100 likes i alla fall. Ska vi se hur många det är som vill vinna en bok. 30 pers är det. Så det är ändå en ganska god chans att vinna. Det är ju inte, det är mer än 10%. Nej, inte 10%. Vad blir det? Inte 10% chans att vinna. En 30-dels chans. Någon som är snabb matte kanske kan räkna ut det. Okej, lite funk då. Boom. Är du något insatt i Hafnia? Ligger på norska börsen? Nej, det är tyvärr inte. Hafnia. Ja, den här är skön, den här låten alltså. Hafnia Limited, sjöfartsbolag, just det. Ja, men det är en sån där aktie som har en hög direktavkastning. Jag skulle passa mig lite för dem.
Så nej, jag är inte insatt. Jag gillar inte såna här transportbolag och sånt, för de är väldigt, vinsten svänger så mycket fram och tillbaka. Så nej. Okej, 2 minuter kvar till liven. Och just det, vi kanske ska filtrera ut vilka det var som vann förra gången då. Jag ser att det är några docs. Jag ser att Jamil skrev, han var väl lite sen in förra gången om jag inte minns fel. Undrar om jag har kvar det där arket. Jajamän, det har jag. Vilka var det som vann? Det var Kappa, det var Daniel och det var Ishockeykoll. Så vi ska se om vi hittar dem ibland responses idag. Nej, de var inte med. Det var ju snällt av er. Okej. Det där med matte, Marcus. Vi där, du får lugna dig där nu. Och så måste vi göra lite mer partnerships, eller hur? Såg du inte att jag skickade en request till dig på Interlinked? Ja, riktig kung alltså, den där Vidar alltså. Legend alltså. Han träffade i Thailand första gången faktiskt. Ja, riktigt bra kille alltså. Epiroc kan vara intressant. Vad säger ni? Jag har faktiskt dålig koll på Epiroc. 1 minut kvar till giveaway. Det är 40 pers som har reggat sig nu. Vad säger ni förresten? Hur vet man om man vinner en bok? Det kommer, så vi kommer dra vinnarna alldeles strax. När giveawayn är slut så kommer jag dra upp ett hjul. Och vi är uppe i 100 likes! Tack så mycket, kungar! Kungar är ni alltså. Riktiga stjärnor alltså. Så jag kommer exportera ut namnen. Jag kommer stänga giveaway nu om 35 sekunder. Och sen så kommer vi dra 3 stycken vinnare helt enkelt. Så ni får vara med här nu. Det är ganska snart. Är räntefond bättre alternativ än räntesparkonto? Det är hyfsat stabilt ändå trots stigande ränte. Och också hur mycket markar du, Macke? Ja, tyvärr har jag inga gains kvar. Jag har lite biceps, men den är inte så fin som förr. Räntefond är, skulle säga, visst den är säker. Är det bättre alternativ än sparkonto? Jag skulle säga nej i dagsläget. Obligationsfonder ger väl lite bättre än räntefonder kanske, men jag skulle säga att jag föredrar ett sparkonto med bindningstid i dagsläget än en räntefond. Den har du ju liksom 100% säkerhet i och med insättningsgarantin då. Och nu är giveawayn slut. Så vi gör så här att vi stänger den här för responses. Vi drar en liten uppdatering. 45 stycken är vi uppe i nu. Kan vi ha lite spänningsmusik, man tror? Vad är det här för en låt? Merry Christmas. Nej. Kan få en sån. Nyhetsjingel. Den gillar vi. Förlåt om jag sprängde era hörlurar. Link to sheets. Create new sheet ska vi göra. Och sen så ska vi gå in på when we'll decide. We'll decide. Får vi lite spänning här nu då. Ska vi se. Och så ska vi dra ut namnen. Så hoppas jag inte att det är några dubbletter bland namnen. Screen share. Ja, det är spännande den här. Ska vi se, jag har kopierat rätt nu, va? Yes. Jag skulle nästan vilja ha den här vem vill bli miljonär-grejen här. Modify wheel. Nu ska vi se, vart är det? Paste list, där har vi den. Så. Replace choices. Add choices. Där har vi dem. Och nu vill jag i chatten att ni ska säga till mig när jag ska stanna hjulet. Den som skriver stopp först, då stoppar jag. Ja. Får vi någon stopp? Stanna, skriver Jamil. Och vad har vi första vinnaren? Art Project. Boom! Grattis till Art Project. Du får en sån här. Boom! Art Project ska vi se så det ser rätt ut. Art Project. Är vi inne i rätt eller?
Varför ser jag inget namn där för? Tog jag fel eller? Har vi ens någon som heter Art Project? Eller kopierade jag förra? Måste se. Art. Nej, vad fan. Är det någon som heter Art Project i chatten? Skriv. Ifall du finns. Det kanske är ett snabel A. Art Project. Ja, jag kommer hitta det förr eller senare. Du måste modifiera wheel. Hjulet är fel. Vad fan? Modify wheel. Art Project. vad hände då? Jaha. Men jag tryckte ju. Jesus Christ. Herregud vilken idiot du är, Marcus. Modify wheel. Paste list. Apply wheel changes. Jesus Christ. Det är ingen namn med. Det är fel på... Jesus Christ. Lol. Vilken sopa du är alltså. Herregud, det är inte konstigt man är så förvirrad alltså. Jesus Christ. Okej, nu då. Nu borde det vara bättre. Nu får du skriva stopp igen. Ska vi se om vi hinner över till livestreaming-grejen. Fail of the week. Art Project. Stopp skriver Jamil igen. Fy fan vad synd. Koddas. Boom. Här har vi han. Nu du får en applåd. Finns det någon Art Project? Snyggt jobbat. Kvalitet skriver vi där. Härligt. Koddas, nu ska vi se. Ska vi markera upp dig så jag inte glömmer bort. Och hittar vi en Koddas här nu då? Jajamän, vi hittar en Koddas. Grattis Koddas. Och då ska vi se. Ska vi ta bort Koddas här nu då? Tar vi bort Koddas och så ska vi komma ihåg och uppdatera hjulet. Det var min lilla livestream-ruta som var i vägen, ser jag. Och så ska vi tillbaka till livestream-chatten. Boom. Grattis kompis, skriver Christian. Grattis och så vidare. Tar vi en spin till här nu. Ska vi se om vi får igång nyhetsjingelgrejen. Jag hinner inte. Joel Samuelsson. Grattis till dig. Boom. Du får en applåd. Joel Samuelsson. Vill inte ha en Snickers. Nej, det var ju synd. Och så ska vi ta bort Joel då. Joel Samuelsson bort. Apply wheel changes. Okej, nu har vi den sista här. Den absolut sista. Nu skriver vi 1 och 3 i chatten. Och sen så ska vi se om vi kan få upp här nu då. Sista rollen. Säg stopp. Vem ska det bli? Stopp skriver Jamil igen. Han är snabbast på knappen. Dustfrog 69. Boom. Där har vi den. Grattis Dustfrog. Får vi se vem utav er två då? Ja, för att det var någon utav 2 stycken som ville ha en Snickers. Som kanske får en Snickers i brevlådan. För vi hoppas ifall den är hel. Rigged. Helvete vad snabb. Dustfrog alltså. Ja, det är bra namn. Ja. Grattis grodan. Tack så mycket. Vad härligt, vad roligt att vi har kört såna här giveaways igen. Ni kommer få varsin bok hemskickad till er. Håll koll och lägg gärna upp på Instagram ifall ni får den när ni har fått den och tagga mig. Och sen så hade jag ju också, ni vet, ni som inte har vunnit då. Kör jag en till giveaway på Instagram. Så är det så att man inte har vunnit, så gå in på Instagram och var med i den giveawayn. För den avslutas på, jag kommer inte ihåg när, på måndag eller om några dagar i alla fall. Ja, det står ju här för fan, tisdag. Förlåt för att jag svär så mycket. Så än är det inte kört. Och grattis till dig Marcus. Du ska få skriva elavtalskopy nu då. Ja, det hoppas jag.
Gör spin the wheel med Snickers nästa gång för helvete. Ja, men det är någon av er kommer få en Snickers, absolut. Du har ju 10 Snickers. Nej, jag har 2. 2 Snickers har jag. Det här är allt som är kvar. Resten har jag tryckt i mig redan, så det är 2 som är kvar. En går ut till en lycklig vinnare och en ska ner i min käft nu. Så hoppa in på Discord ifall ni inte är med där. Gå in på Discord som är i beskrivningen till livestreamen. För jag kommer hoppa in i voice chat där. Så vill man prata med mig och ställa lite frågor, så på vägen hem så kan jag svara på lite frågor och sådär. Ja, med det sagt så vill jag tacka er alla för att ni har varit med i dagens livestream. Kungar är ni. Njut av Snickers och livet. Har du käkat 8 Snickers sen förra liven? Jag har gett bort 2 Snickers och resten har jag tryckt i mig själv. Så ja, 6 stycken Snickers på... nej, det blir det ju inte. Det blir 6 minus 2. 4 stycken Snickers på 2 veckor. Det är faktiskt inte fy skam. Jag har varit sjuk också, tänk på det. Tack så mycket för liven. Tack så mycket till alla som har varit med. Jag älskar er alla. Ni är legender. Tack Magnus och Art Project. Ha det så gött, så ses vi snart i nästa video. Det var fan inte med. Nej, ha det så bra. Vi hörs och ses på Discord. Ciao!